Hårfärna! Och de vi testar är OBH Nordica, Babyliss, OBH Nordica by Björn Axén. Och hur testar du de här, Hanna? Varje hårfön kommer att få blåsa olika bollar längs banan. Den hårfön som klarar av att blåsa flest bollar genom banan vinner. Och vi börjar med en pingisboll. Varsågod och blås! Jag började knappt. Lilla kulan, startlinje, redo, hörna. Blås! Håll i er, en tung boll. Blås! Vinnaren. Jättebra test. Super. Blåstyrkan är ju extremt viktig. Mm.